Hej! Idag ska jag läsa den här boken som heter Nattspaningen. Och där är, det står mysterierna här längst ner i kanten. Och författaren och illustratören är, ni vet väl, Helena Brås. De videorna, de där är jättelite text. Där Helena Brås som har gjort den här boken, skrivit text. Och det är Mattias Olsson som har gjort den här boken. Som har ritat, okej? Som är illustratören. Nu ska jag läsa för dig, okej? Kevin och Dina är kompisar. De bor i huset bredvid varandra och leker varje dag. Kevin och Dina gillar att leka detektiver. Kevins och Dinas mammor är kompisar. Kevins mamma heter Camilla. Hon är busschaufför. Dinas mamma heter Zola. Hon är sjuksköterska. Kevin och Dina leker på gården. De sätter upp ett tält på gräsmattan medan husen där de bor. Sedan kryper de in i tältet och drar ner dragkedjan. Det blir nästan alldeles mörkt. De öppnar lite och kikar ut. Här kan vi ligga och spana, säger Kevin, om det är något mystiskt. Så ser vi det. Jag vill bara säga något. Om ni inte vill höra hela den här boken. Kanske ni inte vill höra hela den här boken. Ska jag säga varför? För att det här är 61 sidor. Det är mycket. Så kanske ni inte vill höra hela den här boken jag läser. Kanske. En gubbe med en stor hund kommer gående. Kolla på honom, säger Tina. Visst ser han lite konstigt ut. Han kanske är en skurk. Mannen sätter sig på en bänk och tar fram en tidning. Hunden vrider på ut och ser sig baksamt omkring. En kvinna slår sig ner på bänken. De kanske är spioner som ska lämna hemliga meddelanden till varandra. Se Dina, vi smyger dit och hör vad hon säger. Vi ska Kevin. Har du sett vad som står i tidningen, säger mannen. Det har varit inbrott här i området. Tjuven har klättrat upp på balkongen och brutit upp dörren. Usch, säger damen. Kevin och Dina tittar på varandra. De där två var visst inga skurkar. Det är bäst att de spanar vidare. Jag vet, säger Kevin, vänta så ska jag hämta en sak. Han springer iväg och Dina undrar vad han hittar på. Snart är han tillbaka med en kikare. De lägger i tallöppningen och kikar. Titta på den där gubben, säger Kevin. Visst ser han mystisk ut. Och hon där borta, säger Dina. Vad håller hon på med? Kom, vi smyger på dem, visar Kevin. Dina och Kevin, är dags att äta, ropar Kevins mamma Camilla. Vi är ute på hemligt uppdrag, ropar Kevin tillbaka. Vi är detektiver, hojtar Dina. Oj då, ropar Camilla. Mammorna kommer ut. Dinas mamma Zola har en grill med sig. Camilla har korv och bröd. Vill detektiverna grilla korv? Frågar Zola. Okej, säger Kevin och Dina. Nu sitter detektiverna vid sin lägre äldre, säger Dina. Sedan ska de fortsätta att spana, säger Kevin. Jag vet, säger Dina. Vi kan sova i tältet i natt. Vilken idé, de kan sova i tältet på riktigt. Mamma ropar Kevin och Dina. Vill sova här i natt. Varför det, undrar Camilla. Vi ska ha nattspaning, säger Kevin. Nej, säger mamma, men det får ni inte.
Varför det, undrar Dina. Man ska sova på nätterna, säger Camilla. Camilla inte håller på att spana. Först spanar vi, säger Dina, och sedan sover vi. Vi kommer att sova jättegott, säger Kevin. Zola och Camilla tittar på varandra, sedan nickar de. Okej, säger Zola. Ni kan få prova, säger Camilla. Vi får se om ni somnar. Kevin och Dina bär ut så säckarna ligger under lag och kuddar. Dina tar med sig sin ficklampa och några serietidningar. Mamma säger godnatt, vi sitter hemma hos mig och tittar på en film, säger Camilla. Kom in om ni vill. Kevin och Dina ligger nära varandra. De lyser med ficklampan i en serietidning, jättemysigt. Ibland hör de ljud utanför en bil, kör förbi, en hund skäller, en port smäller. Några ungdomar skrattar och pratar. Men till slut blir det tyst, mörkt och tyst. Dina som Kevin är också trött, men han blir lite kissnödig. Jag har ingen lust att gå upp på toa. Tänker han, jag kan kissa lite. Han drar upp dragkedjan och kikar ut. Men vad var det? Han ser något där ute. En mörk skugga, en man med konstig frisyr. Man smyger bort mot Dinas hus. Nu klättrar han upp på en balkong. Dina vaknar väst Kevin. Kevin ruskar henne. Kom för att se. Dina gnuggar sig i ögonen. Vad säger hon. Titta, viskar Kevin. Det är någon där. Jag flämtar Dina. Nu är mannen uppe på balkongen. Han grejer med dörren och det hörs ett knack. Så försvinner han i lägenheten. Jag ska visa er håret på den här mannen. Kolla. Ser ni håret där? Det är håret på han. Ni kommer att få se någon igen. En tjuv, viskar Dina. Tänk på gubben på bänken sa idag. Eller någon som har glömt nyckeln, viskar Kevin. Nej, han gör inbrott för Dina. Det är ju tant Öberg som bor där. Mitt hjärta dunkar, viskar Kevin. Mitt med sig Dina tittar, nu kommer han. Ge mig kikare, viskar Kevin. Den mörka figuren klättrar över balkongräcket. Kevin följer honom med kikare, tjuven har något i handen. Mannen hoppar ner på gräsmattan, han tappar det som han håller i handen, det rasslar till. Tjuven böjer sig ner, han är alldeles under gatlyktan nu. Kevin riktar in kikaren, han ser att mannen har något på halsen, en tatuering, en ödla. Dina kollar, Kevin ger kikare till Dina, men hon hinner inte se ödlan. Mannen springer iväg och försvinner. Kevin och Dina stirrar på varandra. Jag vill inte sova här. Säger Kevin, inte jag heller, viskar Dina. De rusar hem till Kevin, Zola och Camilla blir alldeles förskräckta. De ringer till polisen. Polisen kan inte komma just nu. Men de lovar att komma imorgon bitti. De är indisk film. Som man säger på kurdiska. Film i hindi. Kevin ligger i sin säng och fryser om fötterna. Dino och Zola har gått hem till sig. Det känns så ensam. Han måste smyga in till mamma och krypa ner hos henne. Till slut somnar han. Nästa morgon ringer Kevin hos Dina. De brukar alltid ha sällskap till skolan. I trappan träffar de tant Öberg och två poliser. När jag kom hem igår kväll var balkongdörren öppen och alla mina smycken var borta. Sett allt över i tre halsband och en stor guldbrosch med rörsten.
Jag såg tjuven säkert, han hade konstig fysik och en ödla på halsen. Bra att du var så uppmärksam, säger polisen. Ring om ni kommer på något mer. Han ger Kevin ett telefonnummer. Det är nog jag är detektiv, säger Kevin, men nu ska vi till skolan. Ibland måste detektiver gå till skolan. De traskar gatan fram och solen skiner. Nu känns allt nästan som vanligt igen. Men för säkerhets skull lägger de in polisens nummer i sina mobiler. De går förbi parkeringen vid sporthallen. Där står en kille och meckar med en bil. Motorhuven är öppen. Kevin ställer till, kolla, viskar han. Jag tror att det är tjuven. Vänta, nej, jag behöver gå tillbaka. Ni vet väl det där håret ni såg på den där balkonsidan? Kolla på hans hår nu. Kolla, ser ni? Han har samma hår. Jag skulle bara säga det. Kevin ställer till, kolla, viskar han. Jag tror att det är tjuven. Vi ringer polisen, viskar Dino. Tar fram mobilen. Vi kommer på en gång, säger polisen. Tänk om han sticker, vi tar bilnumret, säger Dina. Sticker ifrån sig killen och tar några steg emot dem. Kevin och Dina springer och gömmer sig. Snart kommer två poliser och parkerar en bit bort. Sedan går de fram till killen och rycker till. Men försöker se lugn ut. Vi vill se vad som finns i bilen, säger poliserna. Då blir det fart på killen. Han rusar iväg bort från parkeringen. Han springer förbi busken där Kevin och Dina gömmer sig. Dina snabbt sticker ut benet och gör krokben på tjuven. Han trillar och poliserna hinner ifatt honom. Den ena polisen håller fast mannen medan den andra undersöker bilen. Hon hittar en kamera, en CD-spelare och en plastpåse med smycken. Det är tant över smycken, säger Kevin. Tänk på hon ska bli glad. Den dagen kommer Kevin och Dina för sent till skolan. Förlåt att vi kommer för sent, säger Kevin. Varför är ni sena, undrar fröken. Vi skulle bara få en slut först, säger Dina. Och det var allt för den här boken. Och jag tyckte den här boken var bra, rolig, lättläst, spännande. Ja, och min bästa karaktär var Kevin. För jag känner någon som heter Kevin i min klass. Och hej då!